förstår jag det slik att när du då blev tvångsinlagt och diagnostiserad för första gången i 1994 så var det en klart sammanhang med den avskedigelsen av dig i 91 i förbindelse med EFTA EØS-saken. Stämmer det? Ja, jag tror faktiskt att diagnosen allerede var satt utan att någon psykiater hade varit inne i bilden. Jag tror att orsaken till att de la mig in på undervåld med under den paragrafen som gäller allvarlig sinnslidelse var att de hade checkat i systemet och säkerhetssystemet och funnit ut att det allerede var diagnostisert. Men det var i så tillfälle av regeringen av Gro Harlem Brundtland. Och inte han. Ja. Vad tänker du? Nu har ju du skrivit, nu har ju du sittet på den informationen i alla dessa år. Det börjar att bli många år det. Ja, det börjar bli en del år. Ja. Nu har du för första gången, eftersom jag har förstått det, kommit ut sånt som du har gjort med saken på Nyhetsspeilet. Som sagt, dagen efter du kom ut med den artikeln din om globalismens främst agent och det var en annan du nämnde som kanske var lika viktig. Morten Wetland, han som ja, stämmer, det var där som det stod i den stämmen. Den kom ut 15 maj, 16 maj blev du då tvångsinlagt. Vad tänker du nå vidare? Nu har du varit i kontrollkommission som snackade om tidigare idag. Har du fått blivit förespeglad som cirka hur länge du kommer till att vara på lukket avdelning? Nej, jag spurte lägen efter att kontrollkommissionen hade haft möte och då sa han cirka en uke, 14 dagar tänkte han att hålla med. Men nu får du får fortsatt inte frigång, du får gå ut bara med personal, är det så? Hittills har jag inte varit ute fri, men det är nog kanske kämda att det kan gå ut. Men det är ju på sätt och vis lika artigt att gå ut samman med någon. Så det gör mig inte så mycket att det är det. Men Snöve, jag måste få lov att spöra dig. Ja. Att i januari så kom ju du ut av den här tvångsmedicineringen på grund av en klipp i systemet. Kan du fortälla lite om det? Ja, det hade ju fått sådana sprayter med Sypadhera som jag måtte gå til fastlegen og få tatt. Og det gjorde jeg fordi jeg var under tvunget psykisk helsevern, men så gikk det ut, og sykehuset ville ha det forlenget, men det var for sent ute med å kreve det forlenget, slik at kontrollkommisjonen avviste forlengelsen. Og da når jeg kunne slutte med medisin, så gjorde jeg det. Ja, för det är slik som jag uppfattar det och flera uppfattar det, så är det att Synnøve Fjellback liksom har hämtat sig in kraftigt och har liksom kunnat publicera artiklar och ja, det kommer ju då över våren. Ja. Tänker du nå vidare, för nu kommer du antagligen att bli utskriven på tvunget nästevärn? Sannsynligvis, ja. Regner du med då att du kommer till att fortsätta på tvångsmedicinering, depomedicinering? Att de vill ha dig över på det? Ja, det går jag ut ifrån. Vad tänker du vidare nu i förhåll till den saken du har kommit upp med och de enormt viktiga upplysningarna? Vad tänker du vidare då framöver? Nej, jag hoppas ju bara att information kan nå flest möjligt och att folk kan börja tänka själv. Det är ju det som är mitt anliggande. Det är ju att pröva väcka en opinion. Ja. Lika att man får en mer människorätt vänlig tanke. Alltså mina människorättigheter, det är ju de individens fyra friheter och, och rätten till att vara i fred. Så det är ju de människorättigheterna jag kämpar för, inte de här som är i den FNs människorättsverkaren. För det är ju staters rätt som är i fokus. Ja, nämligen. Ja, det är det du kallar för juridisk person. Juridisk person. Ja. Ja. Du har satt igång en väldigt viktig process och det som du och mig har snackat om för det och detta med att psykiatrien blir brukt som en kromtapp i vad ska jag säga, kontroll av
Ja, det är ju nettopp det som är psykiatrin utgör kromtappen i kontroll- och övervakningssamfunnet. Ja, nämligen. Eller kanske till en knämling av motståndare till... Ja, och du kan säga att det kan brukas till så mångt. Psykiatrin, och folk är ju rädd för psykiatrin, inte sant? För den är skrämmande och okänt. Mm. Och jag var ju inte, jag har ju inte anat som vad som föregick i psykiatrin för jag kom dit själv. Mm. Men när jag har varit där nu i psykiatrin i 16 år så ser jag att det är en inre logik. Du vet, de som arbetar i psykiatrin, de är ju, de gör ju bara jobben sin och de ser ju inte vad de konsekvenserna är. Och för dem är ju... Ja, jag är ju inte en politisk person. Jag är ju bara en psykiatrisk patient bland tusen eller andra. Mm. Så, samtidigt så har jag lyst att skjuta. Jag är ju psykiatrisk psykopläger. En var psykopläger är försvarsadvokaten till patienterna. Och en var psykopläger som jobbar i en eller ansatt i det hela taget. Som jobbar innanför system är ansvarig för sina egna handlingar, uansett. Ja, då, det är det ju. Det är ju. Alla är ju ansvariga för sina egna handlingar, men systemet har en inre logik som... Ja, jag vill bara skita in när du snackar om systemet. Tore Li känner ju du väldigt gott. Ja, ja. Tore Li och Velaug. Ja. Och Tore Li hade ju skrivit en sak när det gäller den Eirik Finne-saken. Den har jag lagt ut på den stöttegruppen din. Ja. Och det är ju en horribel sak när man börjar läsa den. Det är ja, den Eirik Finne var ju faktiskt en annan politisk motståndare som blev skadliggjort. Ja, han var ju arkitekt, han Eirik Finne. Mm. Och det var ju på hans, eller på grund av hans avslöring av dessa brandfarliga taken. Ja, nettopp. Är han i släkt med konstnär Ferdinand Finne? Det kan jag inte vara på. Nej. Ja, processen är satt igång, tänker jag. Och du har väldigt många synöver som följer med dig. Och det är både saken och det är dig som person, det är psykiatri, det är koppling till samfund, det är koppling till världen. Och det som sker för detta här är det är väldigt många kopplingar i detta här. Så jag har lyst att tacka dig väldigt för detta intervju nu. Och denna ballen blir inte lagt död. Det kommer att ske mycket efterhvert nu. Det är det två som ska ha tack för att det tar upp den här saken och får... för opinion till att kanske bokna. Ja. Det är mitt hopp. Ja, det får tacka oss allesammen. Ja. Ja, du, Synnøve, jag vill ge dig anledning till att tacka alla disse som har är med där på denna stöttegruppen och alla de som skriver kommentarer på Nye Speilet och hela redaktionen Nye Speilet som har varit med och köra backup på dig. Ja, jag vill säga en hjärtlig tusen tack till alla där. Ja. Ja, men då avslutar vi intervjuet för denna gången, Synnøve. Och det är möjligt att du finner ut att vi har något mer på hjärtat. Då ska vi komma tillbaka till dig. Tack för det här, Lars. Då säger jag bara hjärtligt tack. Ha det gott, Synnøve. Ha det gott.